Hej på er alla internetabonnenter. Jag heter Thomas Andersson Vi. Det här är Excel Live. Det är jag som är live. Excel vet jag inte riktigt. Jag är inte Excel, jag är mer medium. Jag har blivit hitbjuden till Expressen i Stockholm för att spela några låtar från min nya skiva Spår. Den här heter Det ligger i luften och den handlar om Stockholm. Du går in i Nej, nu sjunger jag fel. Då har vi problem. Du har kämpat länge, ett par tre år. Du vet precis vad man inte får säga högt och göra här. Det ligger i luften nu. Det känns i varje ben. Det är din tur att hissas upp och sen hålla. Du går in i stimmet, du går fort och ler. Du håller din trut och gör rätt i det. Spar tårarna till din sista akt. Det ligger i luften nu. Det känns i varje ben. Det är din tur att hissas upp. Och det är din tur att komma. Även när de inte är så kul. Det känns så logiskt och på sin plats. Det ligger i luften nu. Det känns i varje ben. Det är din tur att hissa så. Det är din tur att komma. Känns i varje ben. Det är din tur att hissas upp och sen hållas ner igen. Tack ska ni ha för de varma applåderna. Den här låten heter Allt är bättre än ingenting. Och den titeln kommer från en bok av Per Lagerkvist som heter Eviga leendet och som handlar om hur människorna söker upp Gud. Och Gud, han visar sig bo i något hus långt borta. Och när de kommer dit så står han och liksom pular lite utanför huset och så frågar de honom, vad är meningen med allt egentligen? Och han svarar, allt är bättre än intet. Och när jag tillägnar den kompis till mig som dog förra året. Jag väntade i månader. Idag så tog jag bort ditt nummer. Jag rullar vagnen över bron. Tung av liten grabb som sover. Han föddes samma dag som du. Lås i jorden, svarta jorden. Om du frågat mig så svarar jag. Allt är bättre än ingenting. Allt är bättre. Thank you.
tänker på dig allt mer sällan. Det är så mycket som vill emellan. Jag har svårt att känna.